Roger Persson heter jag, gruppledare för Volvos högteknikgrupp. Jag är anställd på Volvo Teknologi. Och gör man en upphandling och ska köpa ett nytt hydraulsystem, så är det väldigt viktigt att kommunicera med tillverkaren och hydraulsystemet. Var man ska använda det och för att man ska köra det. Vilka yttre parametrar som styr. När det blir fel, man får ett sånt här kemskum som bara klättrar ur maskinen. Det är typiskt när två oljor blandar sig som inte är konstigt. Ett annat problem med hydraulolja är om man har en vattenkylare och kyler den för hårt. Man får massa kondensproblem uppe i taket på tankarna om man får rost. I maskiner inne på mejerier och sånt, där kan man inte släppa ut någonstans. Nej. Det var så jag funderade. Och därför gäller det att konstruera rätt från början. Ja. Så att du inte får problem med vatten, att du inte får de här problemen som det kan bli då. Och gör du rätt från början så får du inga problem. Ja, vi har konsekvent problem med vatten hela tiden. Okej. Okay. Vi har hydraulik i en blöt miljö kan man säga. Ingen vakuumversion. Sluta tvätta filmmaskinerna. Va? Du ska tvätta filmmaskinerna. Jag ska falla sig på det. Det är ett problem det där. Det är en sak du får ta med PNC. Ja. Jo, men jag lyssnar med stort intresse för att vi, från vår del så är det ju så att vi är mycket beroende av hydraulik och så på olika sätt, men vi är inga mästare att hantera det så att säga. Just det här med, nu verkar jag ha ett bra koll på läget där. Det som du säger också här, du vet på något sätt att man ska konstruera det här från början på ett bra sätt. Hur hanterar ni det inom Volvo där till exempel, att du säkerställer att ni har rätt konstruktion in i produktionen? Det är ju det som är så jobbigt att jobba med ordet. Vi har ju tekniskt res då. När vi gör en upphandling av en verktygsmaskin så är det en sån jobb att leverantören ska läsa. Men det gillar man inte. Det är ett årsskift och blir igenom det här. Och där spesar vi allt. Ja, just det. Ja. Och en som är duktig på avkoder, den spesen då är sin tur en målleverantör. Ja, Volvo tycker jag. Men det handlar ju om reservdelar på förråd till allting, lite samma fabrikat. 13 sajter, om du har en uppsjö av olika den tiden. Det är ju samma sak, standardisera alltihopa så mycket som möjligt och få ner förråderna. Då tackar jag för mig. Ja, det var jättebra.